Okej, jag står här med Olof som ställer frågan hur man kan demonstrera för lägre bensinpriser mitt under en klimatkris. Och vad har du för tankar kring det här? Jag tycker bara att det är absurt att ha en sån här demonstration med det som pågår. Och det som pågår, vad tänker du då? Ja, klimatförändringar i grunden. Att det blir varmare? Det blir varmare. Haven stiger. Ja, och vad är det du tycker att vi ska göra då? Ja, bekämpa den med alla medel tillgängliga. Till exempel högre priser på bensin. Så att vi minskar vår bensinförbrukning? Japp, till noll. Vad skulle hända då om vi gjorde det? Skulle klimatet bli kallare då? Inte bli kallare. Vi skulle i så fall, om vi lyckas stoppa klimatkriserna, så kan vi stabilisera klimatet men inte göra det kallare. Och hur kan vi i Sverige göra det här? Eller hur ska det gå till? Ja, vi måste väl föregå som världens rikaste land, så måste vi väl föregå med ett gott exempel, tänker jag. Ja, du tänker att vi är världens rikaste? Bland världens rikaste länder. Sverige förbrukar ju mindre än 2 promille, eller släpper ut mindre än 2 promille av jordens koldioxid. Om vi... Det är inte sant. Hur mycket släpper vi ut? Jag har ingen aning om exakt det, men det är inte 2 promille. Det är mer än 2 promille? Det är garanterat mer än 2 promille. Okej, men hur mycket kan det vara då? Jag vet inte exakt. Men vi behöver föregå med gott exempel. Och då är det ju så här att Sverige släpper ut 42 megaton koldioxid om året. Och det svarar mot ungefär den ökning som Kina har under en månad. Hur tänker du att vi ska kunna få ihop det? Ha det bra. Ja, det fanns inga siffror där och han ville inte svara på de frågorna, men... Ja, tack i varje fall.